Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Ocarina of Time. Och jag skjuter dig i ögat om du inte har något emot det. Så blundar du och slipper se allt hemskt jag kommer göra i spelet framöver här. Här har vi en sån här taggingstång som snurrar runt. Och när vi berättar hur vi dyker genom att hålla in A. Och hon säger tydligen att det kan finnas några intressanta saker under vattnet här. Så vi får väl se vad som finns här nere då. Och vi har en knapp här. Den tycker jag att vi ska trycka ner och se vad som händer. Och den där taggiga stången påminner mig om så på något sätt faktiskt. Jag vet inte varför. Det är allt ont i kroppen när man ser, eller när jag ser de filmerna. Klick, klick, klocka. Klick, klick, klocka. Klick, klick, klocka. Det låter faktiskt så när den där timing går igång och den där, och det där klickljudet börjar. Klick, klick, klocka. Och här så måste vi hinna under innan stången sänks igen. För om man försöker åka medans den där grejen är nere så lär man ju bli spetsad som typ i Dead Space. Och den här äckliga spindeln förtjänar inte att leva så du får en hoppattack i ryggen. Stand next to this block and grab hold of it with A. While holding A you can push or pull it. Okay. If you stand next to the block and press A while pressing control stick towards the block, you can climb on top of it. Ja, det kan vara bra att veta. Och det är rätt så kul att den här spindeln med den där spetsiga näsan är i bakgrunden samtidigt som dialogrutan är öppen. Och Link får lite gratis styrketräning här när vi ska putta det här blocket. Fast det är ett rätt så bra tag kvar tills Link får börja träna på ett riktigt gym. Har ni tänkt på att symbolen på det där blocket är samma som på Turkiets flagga? Zelda var nog det första spelet tror jag då i så fall som gör indirekt reklam för olika länder och resmål här. Och de här blommorna behöver nog vattnas lite grann för de verkar ha vaknat på helt fel sida idag. Och jättesura. Sura, precis som såna där sura godisar som man köper i typ på ICA Maxi eller något. Och jag ska faktiskt ringa och klaga på trädgårdsmästaren och be honom plantera typ några nya växter här inne. För de där som vi dödade nu är inte fina. Men nu kan vi gå in genom den här dörren i alla fall. Och ta lite mera ammo till våran slangbella. Jag körde ju co-op igår, ni som har sett det avsnittet med Sweet Dude 24. Och det var riktigt roligt. Så ni kommer nog att få se fler såna där avsnitt. Jag är inte hundra på om det kommer bli varje avsnitt. För vi båda har sommarjobb. Så att det får bli lite grann som passa. Men om det blir co-op så blir det förhoppningsvis på helgerna. Men vi ska försöka få in mer sånt co-commentary. För ja, vi gjorde det igår och det blev riktigt bra. Så det är gött. Och nu måste vi skjuta ner de här äggen, skjuta sönder äggen eller kokongen eller vad man ska säga i det här taket. För om man väntar och går längre in i rummet så kommer de att falla ner till taket. Och det kommer ut typ bebisspindlar som börjar attackera en. Och det är inte så himla roligt så det är bra om man kan förstöra dem. Och då blir det ju full ägglossning om man går in i rummet precis som i Banjo-Kazooie ni vet. Och här är det två nät som vi måste förstöra. Den här väggen där som var bakom det nätet måste vi dock komma tillbaka till lite senare. För vi måste ha ett speciellt item för att kunna få bort den väggen. Och bakom det här nätet så har vi en liten secret passage! Och precis som den där långa tunneln som var i Kokiribyn. Fan, jag får tunnelseende av den här tunneln. Link måste nog ha druckit för mycket. Förfriskat sig lite väl kraftigt. Men här inne så är vi i det rummet där vi ramlade ner i den tidigare delen av den här dungeon. Med den lilla underjordiska sjön. Och vi har ett till sånt här Turkietblock som vi måste knuffa ner i vattnet. För nu så kommer vi att behöva springa över till den här sidan med en tänd fackla. För att tända eld på det där nätet. Och jag vet inte riktigt var det där hålet kommer leda oss någonstans ner i underjorden som typ i total blackout. Ska bara ändra kameran här så att vi får en bra vinkel när vi ska springa. Så för det är viktigt att det blir rätt här.
Skynda, skynda, akta spindlarna! Och glöm inte nyckeln! Akta växterna! Fan, jag saknar när fångarna på fortet gick. Det blev ju en liten kort revival för ett par år sedan när de började visa lite program på helgerna och sådär, men det har typ dött ut nu och det tycker jag är lite kul. Det var ju alltid så bra fredagsunderhållning. Och nu ska vi göra den där koden här som den där växtsnubben berättade för oss i förra avsnittet. Och det är från vänster till höger, 1, 2, 3. Så här har vi då ettan. Kom igen då. Yes, fick dig, haha. Och du kan inte komma undan. How do you know our secrets? Ja, det var en av era kompisar som berättade det för mig, så det var inga problem. Och här kommer han att berätta hur vi dödar Goma. Det är ju snällt av dig. Förstör hennes hemlighet. Eller avslöjar hemlighet. Man förstör gör man ju typ med ett glas eller något som de lade i golvet. Och gissa vad? Boss time! Och det är konstigt att vi inte möts direkt av någon boss här när vi går in i det här rummet. Det brukar man ju alltid göra i de flesta andra spel, men det är lugnt och tyst och lite dimma över golvet här. Och när vi har ingenting att säga, för hon vet inte riktigt vad hon ska säga, hon är helt mållös. Och dörren stängs här. Det verkar oroväckande. Och jag hör någonting. Vad kan det vara? Åh, oh, vad fan är det där uppe då? Åh, oh, shit! Kom inte hit, för fan! Ditt äckel. Vem är du då? Parasitic Armored Arachnid. Goma! Okej, kom hit då. And show me what you got. Och när ögat färs rött här så ska man bara skjuta med slangbällan i ögat. Och då har man chansen att anfalla henne med däckupinnarna. Som faktiskt tar mer skala än bara vanlig hoppattack med svärdet. Så det kan vara rätt så bra att använda däckupinnar om man har möjlighet till det. Sen kommer hon att klättra upp i taget och då väntar man tills ögat är rött igen. Skjuter ner henne och en sista attack med däckupinnen. Och luften går ur henne och hon är död. Patetisk boss. Hon oxideras och förmultnar. Ruttnar, kalla det vad ni vill. Jag vet inte riktigt ordet, men nåväl. Och segermusiken som betyder att vi klarar bossen. Och för det så får vi ett blått ljus. Och framförallt en piece of heart. You got a heart container. Your maximum life energy is increased by one heart. Your life energy will be totally filled. Tack så mycket. Så i nästa avsnitt av Ocarina of Time ska vi gå in i det här blåa ljuset. Tack så mycket för att ni tittade. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt.